paket ifrån Freppa. Ja, det är nog inte så farligt. Badgrejer. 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 Grönsaker. Morötter. Revna morötter. Det är farligt. De ligger så bra där. Jättebra ligger de där. Jag tackar Freppa. Jag ska hitta på någonting tillbaka där. Och se vad jag kan hitta på för något roligt. Ha det gött och tack.